no change now. Why does it always work out against Austria? What? Why does it always work out against Austria? You can ask the player, the former player in. I think it was a very tough match for us, and I think we make a good job, but we also was lucky. And but I think maybe we have a good day for our goalkeeper, some excellent saves, and but in the other end we also have a possibility to make some faster counter-attack. Maybe we get some more luck and we get 3 points. Är en Are you finished? Thank you. Okay. Och så kommer vi in och förska bara. ja. Egmarsson, är en öliga fin med det. Ja. Tälde att det är öliga god känsla att ända på hela att man får ett urstbror och jag måste säga att automaten vi tar just på. Vi har de så like brutally och på ett fejår. Och kvar vi har såna unga lagar inne så har vi en öliga god känsla av att vi det var just så gott utslut. Då vi tek du Arnbjørn og Boy, Johan og Jonas. Så jeg tar alle parser av Angelina og Kaska nå igjen 40 år. Og det er faktisk et utslut av til høves arbeid som vi har haft til fotballsammanhang. Til å ha oppbyggt et konsept. Jeg vet at vi ikke sammenheng går fra 15 og lykke til å være og til først nå at det arbeidet blir frukt, at jeg kan hesta och syndra att som jag såg om som man säger. Och har vi det väl så löjtande och nu en 2 år så är det god känsla att man gör så östligt vid så unga man. Så vi tror ju halvt år fram om det här var etna och skriva för kanske nästa 12 år. En hörde att unga människor som visste vägen och så i Landskrona i alla fems. Det ser ganska löst ut för förska landslag i framtiden. Ja, jag hoppas att jag är fit till förra och 6 nästa för så. Men jag ser öle gott ut och det var ju en stor frö för mig att få Christian Holstad att lige den gjorde 4 medaljer. Och akkurat här omdrejspunkt i linan har manglat det han vilt. Men på alla matar så hade jag att sammansättningen i hopen är kommer nu. Och man ligger gå mycket där det inte då vi vill ha öarna i som är lagar som ja kanske vi skulle hålla kanske inte för att göra. Men för det som det är så är vänligt det. Ja, Martin. Du som det spelar inte mer offensivt, måste mer offensivt än det där är kanske för socialisterna under kampen. Kvar brödingar gör du taktiskt för hända desten för till Torsjön. Ja, det har varit alla tiden så vi börjar och tog vi samma Jon så väckte vi att flytta spelet fram. Det var ganska och syntor just att se att här men moder Poland det första distans med det då hade vi kanske det bästa offensiva spelet vi någonsin haft och tappade 4-0. Så prövade hålla fast ut Losten men på andra måter så fyrsättare så vi så öda svingande. Och vi såg det mot Italien och mot Skottland i fjör att tendensen i det offensiva spelet har varit goda. Ja, vi vänt åter till en var det väldigt kända skipan mot Serbia och Rumänien var öle enfalt årscykel till vi banta kanske 6 tojanlagar. Så vi kvarste man kanske något till att vara flexibel och det huvudsorgsigt till det. Martin urslit i det, 8-8 mot Estrige. Det sender ikke nekk skuggan og sensasjonen i Estrige. Det en god match at her at slutte av her hjemme? Ja, jeg har vannet å vite at vi får vinne det. Og på andre måter så har jeg en sånn kjensle av at det er forholdet å skjere. Men selv om det bare skal være glede for Janne til
var marginalen møte så skårar hinne kanskje flere ferier, og hade marginalen kanskje vi, så hade vi da støver og mulighet kanskje å kjøre måler til at. Hva tok seg du akkurat av førjer lett seg fram om? Ja, jeg har at det var særlig kjærst og kaldt og rolig kjørst av bo. Største å dansa i søylinjene? Jeg minnes ikke, jeg har alltid at det reagerer i at jo, vi får noe fra alt. Två utskiftningar tulje dysten och avskeda näka. Alltså planer till här vid dysten och ettla avskeda till näka att möta jag två utskiftningar tulje dysten. Ja, det hade jag. Det avverkar ju månader nog snägt. Och sen där vi måste så in där det är att vi har en parti och kan kontraspela. Vid årsken som man har i ferien som man har. Så var det kom öle att vi måste Jakob ut. Det sker mycket ut och så att på skatter i några för utösten så självande orkar det. I alla vi visste nog snägt om vi väl ta mycket för ut. Man kommer att så var omställspel bättre. Vi fick och så ju spelarna ganska och ta fram männar i bättre position än 5-20 meter långt upp. Jag tror att han hem något som klarar hålla på den bollen och Stafir han period så var det ofta han i UG-spelen och så var det enkel eller det är inte det att man hejar där om dödspunkter och allin. Men det tar arbete väl väl på frågor och Atle. För från dysten efter Christian Holst och Per var långt efter var det pastor och konversation för missa Michael eller man det vi har så några alla bara in i Amivaden så vi har det. Så är det så att alla bör ha öjla riktigt för att täcka upp och ta så ut att vi prövar kvarandru in och högra kant. Och så har Christian kanske till att stolen och så Arnbjörn och där vi det högra högna kanske ösnen så men på en måte så är pedlar man naturligt att ta med huxa hivnar och så kan man alltid diskutera på vi så sett andra in och det här platsen jag bo men det var ösnen för fria på kanske han hålla sig på andra bollen. Vi kanske spela för Orsko och till inte line att jag lägger mig otroligt mor och till dem ska jag kunna se men vad han det att han ankade i Lyon som mor näkrandist som det. Till lägger så vitt ofta i halt ett folkmaster så Orska väl. Jag var sen dysten mig där in kan vi så se vi läggarna så där för att få fokus på tandisten efter att när det är fantastiskt lite. Nej, vi får nu till hus i kväll. Och så är vi där för att nöjta den här stigen där finns ju. Slappa av sammen med familjen det vi där samman så mycket än och öliga fokusera er och på en måte så krapera det i vår östen och vänjaren. Det blir så långt samman. Så möter väl för att få väl måndag stack därifrån.